andes namn. Amen. Kära kristna, vi ringer in till helg och stillar oss för att välkomna julens glädjebud. Och vi sjunger tillsammans psalm 121. Gammaltestamentliga läsningen ur Jesajas 9:e kapitel, verserna 2-7. Det folk som vandrar i mörkret ser ett stort ljus. Över dem som bor i mörkrets land strålar ljuset fram. Du låter jublet stiga, du gör glädjen stor. De gläds inför dig som man gläds vid skörden. Som man jublar när bytet fördelas. Oket som tyngde dem, stången på deras axlar, förtryckarens piska bryter du sönder. Som den dag då Midjan besegrades. Stöven som bars i striden och manteln som fläckats av blod. Allt detta ska brännas och förtöras av eld. Ty ett barn har fötts. En son är oss given. Väldet är lagt på hans axlar och detta är hans namn. Allvis härskare, gudomlig hjälte, evig fader, fredsfurste. Väldet ska bli stort, fredens välsignelser utan gräns för Davids tron och hans rike. Det ska befästas och hållas vid makt med rätt och rättfärdighet, nu och för evigt. Herren Sebaots lidelse ska göra detta. Födelsedagskalas. Hela julen är som ett enda stort födelsedagskalas för Jesus. Världen över är det så. En glädjehögtid med presenter eller julklappar, som vi säger. Och ytterst så ges ju de faktiskt i åminnelse av honom, det lilla gossebarnet. Barnet i krubban som är vår himmelske konung och som skänker oss ljus och frid. Och det riktigt stora bortom allt det här med julklappar, det är ju gemenskapen och relationen till Jesus. Tänk dig själv på din födelsedag. Vad är det efteråt som är av riktigt stort och bestående värde för dig? För mig är det värmen och friden och glädjen i att ha blivit riktigt sedd, förstådd och uppskattad.
att ha en riktig vän som sitter där bredvid och som talar väl om mig. Ja, den vännen som för vår talan, även när det inte riktigt har blivit som vi har tänkt oss, står det om i första Johannesbrevets andra kapitel. Om någon syndar har vi en som för vår talan inför Fadern, Jesus Kristus som är rättfärdig. Alltså, vi har en vän som står upp för oss, även när vi missar målet och inte lever fullt så kärleksfullt som vi önskar. Och det står också i Gamla testamentet om denna samma befriare. I Jesajas 19 kapitel vers 20 står det: när de ropar till Herren om hjälp mot förtryckare, då ska han sända dem en frälsare och försvarare, och han ska rädda dem. En frälsare, försvarare och som för vår talan, det är Jesus, den bästa vän av dem alla. I medgång och motgång, i glädje och sorg, i liv som död. När Gud väljer att kliva ner på jorden och ta mänsklig gestalt, gör han inte det som en vuxen person och redan krönt konung, utan han kommer till oss som ett litet, litet barn som ligger lindad i en krubbe, för att sen växa upp, precis som vi. Och med vår tillväxt i tro och tillit och förtröstan till honom har vi alltså den bästa av vänner, som inför Fadern i himlen inte bara står upp för oss, utan erbjuder räddning. Låt oss bedja. Åh Gud, du som till vår frälsning sänt din son, din härlighets utstrålning och ditt väsens rätta avbild, ge oss nåd att öppna våra hjärtan för honom, så att vi en dag får vara hos dig i himlen. Du som är sonen och den helige anden lever och verkar från evighet till evighet. Amen. Och ta så emot Herrens välsignelse. För Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låt sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Och Herren vända sitt ansikte till dig och giva dig frid. Guds Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.